Tack. Snyggt! Han är låg. Han... Bra lir, bra lir. Kom igen nu! Kom igen nu! Där har vi, där har vi! Kom igen nu boys, tagga till lite. Hallå, vad fan är det här? Ska jag droppa det? Nej. Bra! Fan vad snyggt! Åh, vilken shot. Titta, titta, titta. Så jävla lätt! Så jävla snyggt nu. Nu tar vi sista boys. Kom igen nu. Nu tar vi sista. Kom igen nu boys, kom igen nu! Borta. Oj, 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 oj! Så jävla lätt. Sista slog minus 22 pushar med bomb. Bra lirat boys, jag är stolt! Hej grabbar! Hej! Alltså hörde ni grabben som sa, åh, vilken fucking legend alltså. Jag lackar Glömmel! Hej! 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 Glömmel boys! Hej, nice mannen! Vilken jävla comeback! På en DH! Va? På en Thai? Ey, vad nice! Oh! Va? På en Thai? Alltså fy fan vad vi förtjänade. Vi drog ju comeback som fan. Nej, jag är stolt. Jag är jävligt stolt.